Hallo, kolossal, Hallo, bist wer du war da? das? Bolle Nein, ist ja, nur gesund. hinterher kan jag det själv. Nervös? Nervös inför vadå? Min egen tournament? Nej, att det är riggat. Idiot. Wow, du är ace eller va? Ja. Oh. Nej, men jag skulle kalla det så att jag aldrig är ace. 16 lag, 16 lag! Vi behöver ett lag till. Nej, det är fortfarande 15. Eller 15. Så det, jag förstår inte att jag ska kunna rigga giveaways när jag är på fucking när jag drar live. Jag är ett kung, du är. Det var det inte. Det är 8 subscribers kvar till 80. Det är 7. Eller så ger jag bort en låda Nocco subs. Kniv alla. Alltså. Va? Är det 7 subs kvar? Det står 90, det står 72 för mig. Peter, du kommer få oss bannade för någonsin. Men vilken KOS! Åh! Fick jag det? Jag säger oh jävlar vad snyggt. Men det är kunde. Jag tror du fick honom också. Jag tror du med. Tre skott faktiskt. Oj, oj, oj. Det var han som var CT, för jag skadade alltså. Och du rör mig. AVP-ramp, AVP-ramp. Fan vad sjukt du är. Fan vad sjukt du är. En del av er. Det var inte en ett klick. Åh! Värsta vinkar som går. Kom nu. Fucking bra. Så jävla bra Peter, 30 kill. Man, jag ska inte rusha in med AV, jag ska bara se. En död på. Boy. Över dig. Nej. Du fick alla! What the fuck? Det var alltså vad jag tog! Fan vad snyggt! Jag är med jätte... Jävla metallfitta! Peter för helvete! Det är inte jag fick en kryss. Fick två. Jävlar vad vi... Peter är skit. En är ABC. ABC. ABC, C, C. Oj, nej men sluta, jag såg det inte fort jag sköt. Du fick inte ens assist. He gets one. The priest likes sweating bullets. Oh, that's happy with an ace. Han borde ju åt mig. Åh, där kom han. Hey, connector Hampus. Jag kör med en hand. Det är min specialitet att gå in och ta. Jag är så fucking snabb! Kolla med ögonen, Hampus! Kolla med ögonen! Vilka blåa här. Vakta! En i kloster! Oj, oj, oj! Oj. Hur vet inte någon av dem träffar? Jag vet inte. Den ägaren. Det är inte det, kommer. Han har 200 ping och du fick han. Det där är typ det svåraste hitboxen också, så här bakom huvudet. Jag fick han boys. Pannan på honom. Åh fy fan vad jag är bra! Jag reloade. Fuck! No scope or pushy, no scope or pushy. En rusha, en till! Kolla bäckan. Det är ingen... Åh! Det är ah, jag har 420 blaze it, weed it maybe! 420 weed it! Jag har ett 90 FPS. Oh! Det där var inte ens... Eller det var snabbt och så, men det var inte ens... Nej, jag trodde inte nej, det var inte snyggt, men det var ändå såhär, jag satt liksom. Fan, jag trodde det stod 5. Hur gammal är den där? Oj! Ja men skoja, skoja, skoja.
Han är hoppar där, han hoppar där. Jag visste det. Åh, jag fick två! Jag fick två. Va? Men varför går du inte då? Han fick du båda. Oj, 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 kalla mig Nico. Still. Jag blir... Jag kommer dö. Åh, jävla mig. Synd. Vänta, jag försöker kombi annars. Jag är... Ja, han såg mig nu. Nej, det kan de inte. Än är hemma. Bort det här. Oj, oj.